Idag på kökets middag så ska jag laga en thailändsk sallad. Och basen i min sallad, det kommer vara på vegofärs. Och det är faktiskt väldigt vanligt att man använder färs i just thailändska sallader. Så det ska jag ha. Jag kommer krydda upp den med massor med citrongräs. Jag har ingefära, vitlök, chili och jag har härlig soja. Och så kommer jag servera med massor med härliga strimlade grönsaker och goda örter. Vi börjar med att steka vegofärsen knaprig. Medan färsen steks så strimlar jag grönsakerna. Och de gör jag i ganska små ätvänliga bitar, för det tycker jag är väldigt trevligt. Och jag använder mig av morot, gurka, salladslök och sen så har jag även vit rättika, daikon också. Och den är liksom lite pepprig och väldigt krispig. Otroligt god till det här. Grönsaksdelen klar och den ligger liksom redo här på salladsfatet. Och nu ska jag gå på med smaksättningen till färsen. Och färsen, den har fått fin färg och när smaksättningen har gått i och liksom det har gojsat ihop lite, då kommer jag hälla på färsen här på salladsbädden och så vända runt så att allt får lite liksom värme från färsen. Och sen ska jag lägga på någonting lite speciellt, nämligen omelettstrimlor. Jag ska steka en väldigt tunn omelett med lite soja i. Och så kommer jag toppa salladen med den här omeletten. Jag gillar att smaksätta färsen mycket för den ger ju smak till hela salladen. Så jag har chili, vitlök, ingefära, soja, honung och citrongräs. En väldigt vanlig thailändsk ingrediens och en av mina favoritsmaker. Den är liksom pigg och den har en citrussmak utan att det är stickig och jag älskar den. Den hälften av färsen kommer jag nu blanda med grönsakerna för jag vill att grönsakerna ska tillagas lite grann och få smak av alla de här härliga kryddorna som jag har i färsen. Resten kommer jag toppa liksom på slutet. Det sista jag ska göra nu är att göra omeletten. Supertunna omeletter och toppa på salladen. Den här omeletten, den ger umami och lite härlig så här frasighet och knaprighet när den är så här härligt stekt. Receptet på allt det här goda, det finns på köket.se. Ha en trevlig dag allihopa. Hej då!